till Uppsala. Det är Sirius i sina klassiska hemmaställ i... Och nu kommer den högerhörna i matchens första spelminut. Den tas emot och avslutas. Andersson ner. Returen framför målet. Och Sirius får undan. Bollen ut igen mot Larsson. En bra stämning på läktaren. Här är Heinonen som kan kliva framåt och avsluta med en backhand. Kan det komma ett bra läge? Bergström i slottet och det är ledning för Sirius. Som tredje Bergström som första bollen just mot Kumpa som klappar till. Kommer här. Och Sundin kvitterar 1-1 i den 50:e matchminuten. William släpper den bakom sig och så ut för Sundin. Ja, bra variant och det är ledning för Hammarby. Kan komma till ett fint avslutningsläge. Kumpa klappar till Bergström, räddar returen och det är kvitterat. Nu går det snabbt åt andra hållet. Yta finns för Bergström. Nils Bergström, första målskytt i matchen för Sirius, kan kliva in och avslutar. Här kommer det snett inåt bakåt och det är ledning för Hammarby, men man mindre på planen. Hörnan slås in, skottet Kumpoja. Skottet, returen, Bergström, ja. Ja, det blir spänningen i den sista, vänsterhörna kommer, skottet kommer inte. För den dyker upp här borta, Heinonen och returen, kvitterat på studenternas. Kvitterat på studenternas.